dream. Life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream. Johnny, du måste få uppdrag nu. Hur ska jag det? Jag har inga krafter. Du kan få tillbaka dina krafter ju. Okej, jag är på. Skicka adressen. Redan skickat. Och Johnny, spräng inga hus. Ja, det är där. Ja, men såg du matchen igår? Nej, vi har ju stått här och vaktat. Ja, just det, just det. Åh, oh shit, vakna. Hey, what the f***? Dags att hitta min kraft. Där är sprutan! Vad är jag? Hejsan, Johnny Black. Du ska få höra en historia. För mycket länge sedan så var jag toppagent på byrån. Men sen så kom du med din pretentiösa kraft. Men vänta. Det betyder att du är Jimmy White! Det stämmer. Sen blev du toppagent. Jag behövdes inte längre och ingen gillade mig. So long, sucker! Ge mig sprutan, Johnny! Aldrig! Kom tillbaka, Johnny! Hur? Jag skulle ju vinna! Ingen stjäl min kraft. Polisen här! Fan också! Jimmy White! Du är under arrest. Men vilken agent är du? Jag är Johnny Black, motherfucker.